Do I fit them on the green one? Mödre. Don't shout. Smish on. Are you ready? Den bästa punishen och sen gjorde jag en execution. Jag såg din attack, kollade på min laptop, var bästa punishen, googlade lite snabbt och gjorde det. Den där. Nej, den är inte bra. Nej, den är inte bra. Den. Ja, ah, okej, vi testar den. KO! Fan, det är hårt alltså. Det är jag jättesnabb, det ser du jättesnabb. Oh!
fattade en match i kast. Men det var uncastable. Like a fiddler. Alltså den där grejen är inte sånt man tänker på liksom. Men fan kan ni, nej. You have to try it. Och rida på dit. Ditt destiny would be determinerat here. It's the battle of the century. They went to the market. So we'll see you in the club. Thank you.
Hänga ut mig med gissel tissel. Giggri. Something I want you to know, Freaky. Little something, two combo strings after. Yeah.
smaka på den, säger jag bara. Ge mig 2 sekunder bara. Låt det här bara för tiden gå ut med oss.
smashing kick to the face. So. A rematch. Reboot. Jag vet inte, jag måste kolla nu. Det säger jag. Nej, det är random. Hon kan inte så mycket mer ord. Det gäller att fylla upp om man ska köra seriös. Smaka på den här då. Det här är en riktig smaka på min sida. Man gjorde två gånger. Jag skulle en gång, sen skulle jag träffa en. Men jag hoppade för. Are you a scouter? Are you absolutely positive that it is good? What's going on? Okay. Second one, me. Sen kommer Miro på plats. Miro, han är inte mött den. Det är form, som han kallas. Vad var det? Crazy. And no, it's after that. It's wrong! Sen det står vid bordet.